Nu kommer den snart. Ja, alldeles strax. What the fuck? Kom du inte över hoppet? Bilen flärpade. Nej men gud. Nej, och i vatten. Vad är det? Min potta. Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt GTA Race på min kanal. Nu kanske inte detta är supernytt för ni har nog sett detta innan på Softies kanal. Det här, gos folk, är samma race som Softies hade för några dagar sedan. Fast ifrån min vinkel. Jajamän. Glöm inte att lämna fel tumme upp så kör vi. Hej hej och välkomna till GTA! Välkomna ska ni vara utrar små där hemma. Fan, länge sedan jag sa det nu. Progen, ja det var det. Jag tänkte hoppas att jag inte säger Minecraft. Vad sa du förresten? GTA. Det är ett race. Ja, GTA. Ja. Nice. Du är Emmerus. Ja, det var dumt kände jag nu. Den kan ju inte du köra. Nej, vet jag väl. Men jag har en känsla att du tog den här för att du vet att det var ett krokigt race och kriget suger på det. Ja. Ja. Så även om jag inte kan köra Emmerus så tror jag att så den går ändå bättre. Än kriget. Oj. Oj. Jag tror det. Lite hårt där i kurvan. Jag tror faktiskt det. Ja, det tror jag med. Mannen. Nu är du på mig. Ja, men vad fan. Det är ju dumt när det skulle gå snabbt. Ja. Oj. Vad gör du? Wow! Åh, du bakhjul! Som en känguru. Nej, de har inga hjul. Nej, det har de inte. Men de har bakfötter. Baktassar. Fan, det är... Emmerus... Men vad i hela filens namn? Vad slirig Emmerus är? Det är man... Ja. Ah, fan, det där var kul. Problemet här är att det är karma is a bitch. Det är skillnad på att drutta till och verkligen och ligga på och trycka ut mig. Men det var att du bara hasade där sen pjong. Ja, men du låg ju verkligen fan och tryckte mig ju. Ja, men när du fjongade iväg då hade jag släppt dig. Tror jag. Ja. Eller var det mig själv? Vi säger så. Kan ju vänta in dig lite här. Nej, det behöver du inte göra. Det är, kör på. Är det catch up på? Det är det faktiskt inte. Så att du kommer vara helt själv där framme i de sista tre racen som vi tre varven som vi valde här. För det skulle vara skitkul att köra tillsammans. Ja, och det var det. Fyra varv helt fucking alena. Du kunde lika gärna köra, vi kunde lika gärna köra med själva ju. Men ska jag då prata med? Man ser ju ingen annan. Nej, jag vill inte, fan vet jag. Jag vill inte prata med dig mer. Jo, det vill du. Nej, vill jag inte. Kom nu. Nej. Kom fram till toppen. Nej. Här är det toppen. Ja. Ja, har vi tydligt. Jag vet faktiskt inte om ketchupen på det. Jag tror inte det. Du förlorar inte jättemycket på det i alla fall, säger jag. Nej. Kanske. 7 sekunder. Ja, 7 sekunder. Du var... Ja, men du var bakom räcket. Ja, det var ju ditt fel. Hade det ändå varit en checkpoint till där framme så hade det varit nice. Så otippat att åka över kanten på en sån här race. Ja, det var otippat. Ja. Det var lite gevalia. Ja. Räcket skulle ha haft det. Det var otippat besök. Ja. Nu blev ju du tippad så. Ja, jag bettade på mig själv då. Ja, just det. Vi har ju bettat. Ja. Fan, du har tagit in. Ja, en sekund 18 eller? 18 000 delar. Ja. Ja. Men jag har inte kört ifrån. Nej. Och det är ju tråkigt tycker jag. Det tycker du faktiskt. Oj jävla vad det svängde illa. Satan. Satläsk. Nu gav jag dig lite tid där. Ah, så jävla schysst. Det kan vara jättesladdspår i kurvan där. Ja. Jag fick totalt tattarsladd där. Ja. Vad är det? Det är när du får oväntad jättesladd. Okej. Okay. Ja. Fan, det är ett helt varv kvar. Ja, det är det. Jag trodde det var mål! Nej. Oh, jag är ju så stressad här för jag ville få bättre tid. Så nu blir det misstag istället. Ja. Nu, jag är jättestressad. Speciellt nu när jag vet att du är precis i hasera på mig. Ja. Och du kommer slippen snart och du kör på mig så snurrar jag och så vinner du. Jävlar, där sladdar jag till. Ja, inte sladda. Inte sladda.
Nej. När man kommer ut på curbsen där efter kurvan, då blir det ju sladd. Ja, det gör det. Ja, det gör det. Jag är jättenervös. Den där, fan, den där kurvan är svår. Nej! Fan också! Fick du sladd, eller? Ja. Oh. Ja. Det känns som vi kör Formel 1, faktiskt. Vad länge sedan det var vi körde Formel 1. Ja. Eller hur? Han hade gjort ett par Formel 1-race också, men jag tog inte med dem. Ja. Fan också! Jävla... Skit. Close. Ja, vad någonsin går. Kan du gissa på att det är på kylen? Mads Lesen, eller vad heter han? Ja, nej, massepapper. Massenfassen. Pappersmassa betyder det på tyska. Papper. Pappersmassa. Massa papper. Uh-oh. Nå går ut. Mannen. Så bara stressa dig lite. Åh! Fan, jag ville groda dig där. Jag ville groda! De här pilarna i backen dock. De sticker upp lite. Ja, så man kan curva på dem. Ja. Nej. Nej! Nej, men vadå nej? Nej, säger jag. Ska vi här då? Nej. Vi ska svänga! Ja, det går bra. Jag tänkte ta vänster, men... Jävlar vad du gittar iväg där! Jag kanske slingshot... Åh! Sån här gillar jag inte. Det här är otäckt. Ja. Speciellt den här, där man kan få sladd lite då och då. Åh! Speciellt när man... Ohoho! Speciellt när man slipstreamar bakom i såna kurvor. Ja. Det här var otäckt. Ja, men... Nej! Jag gillar ändå hans typ av race, måste jag säga. Ha! Klarar du dig? Nej. Nej. Skulle man köra igenom den där? Du ska på sidan av den, ja. Ja, jag gjorde det. Direkt tillbaka i mitten igen. Ja, ja, ja. Gillar hans typ av race, bonk. Vilken jävla timing det så var. Så trollade där. Han mig där? Ja. Vilket hade det här varit svin. En stream, då hade jag skrikit Clip it! Klipp det! Klipp det! Klipp det! Fan, kan inte göra det? Jag får inte käken. Ja. Ja, det är synd. Du kan ju inte ens äta, så hur ska du kunna klippa? Klippa med tänderna? Ja. Solen är rätt i hålet! Asså! Hatar när det händer. Åh nej. Och jävlar vad du hoppas rätt, hörde du. Långt ut jag är. Det var fan inte ens nära vägen. Nej, jag vet inte hur du, jag kom hit. Ja. Vi tog två varv. Två varv bara. Kommer jag på nu. Ja. Det här var ett kul race. Ja, jag har säkert 20 till från sådana här race som han har gjort. Mm-hmm. Har vi någonting att se fram emot? Jajamän. Kan man ju ta och prenumerera också så att man inte missar dem. Precis, för då, när jag tänkte att när jag laddade ner dem här, då tänkte jag så här, ja, då vet jag att det är bra race vi får här. Ja, precis. Det stod liksom inte mitt första race någonstans. För att 52% av alla som tittar prenumererar inte. Nej. Det är jättemycket. Ja. Wow! Wabanga! Kwawabanga! Nu kommer jag inte komma över här. Jo, det gör jag. My man. Du ska upp till vänster där. Ja, precis. Jag tog. Du tog jag. Ja. Vänster. Jag vet att jag kommer ju fejla på det där. Ja, det är ju inte säkert att jag klarar den. Ja, heller. Det var nog bara lite... Mannen! Röta. Jag höll på att åka ut där. Ja, det är jobbigt när det är vinklat på det där viset, tycker jag. Nu kommer den snart. Ja, alldeles strax. What the fuck! Kom du inte över hoppet? Bilen flärpade! Men, jaha! Ja, det var ju lite otippat. Jag gjorde wow! En volt. Ja, när du hoppade ut ur röret, eller? Ja. Oj, fick jag annan vinkel. Coolt. Nice. Nu leder du. Det är weird faktiskt, med tanke på att jag inte leder. Jätteweird. It's so weird. Men det var ändå smooth. Smooth race. Ja, det är sjukt bra race. Sådana där flärpar kan ju bli
Så är det ju. Även fast det inte är någonting. Nej, det har ju lite med bil och vilken bil man väljer och hur fort man kör och vilka vinklar man kommer in och hela den här biten. Ja, precis. Han kan ju testa det 10 gånger och det är felfritt när han kör det, men så har man valt en annan bil och kommer i en annan hastighet. Annan vinge på bilen, vet du. Typ. Då går det inte. Nej, annan färg. Mm. Ja, jag tänkte faktiskt på det jag med. Nu hoppade jag också inte ens nära vägen där. Nej, det är lite weird. Ja. Träffar du vägen? Nej. Nej. Det gjorde du faktiskt inte. Nej. Men du är rätt nära, såg jag. Ja, jag har tagit in som fan här på sista... Ja. Fast bilen flärpa. Hur... Ja, men ja, det är... Har du jävligt... hittat någon annan väg, eller? Nej, nej. Jag flärpar bara tillbaks. Ja, det var inte så att du fick... Nej, nej. Alltså, jag landade... När jag flärpade och landade med röven framåt, såklart. Men jag kom upp på... Det var en liten avsats ovanför röret. Så jag ramlade inte ner i röret igen. Vilket var nice. Jag trodde att du inte kom in i... Nej. Där kom du i mål. Nu tog jag ju en stunt race. Jaha. Nej, tog. Det var ju den första jag fick. Det kanske är sån parkour, jag vet inte. Nej. Du ser inte... Okej, okay, man skulle köra fort där. Jag vågade inte köra fort, för det såg ut som att det var parkour. Ja. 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 Kom du över där eller? Ja. Ja. Vänta nu. Ja. Det är parkour. Man skulle, det är parkour. Helvete. Man skulle inte hoppa bort dit. Oj. Det trodde jag att man skulle. Ja. It was not. Varför kör jag så långsamt? Är du framme där redan? Ja. Jag har åkt ut 2 gånger redan. Oh. Fuskar du? Nej. Nej, okej. Okay. Ja, för jag tänkte ifall du fuskar så... Nej. Så vill jag också där. Oh. Det är ju parkour. Jag ser inget! Ah! Jag hoppade hela vägen dit. Från starten. Rätt in i checkpointen. Amen. Är det supersvårt, eller? Alltså, hade jag vetat att det var ett sånt här race så hade jag fan inte tagit Hakucho. Nej, dum är du. Då hade jag tagit Manches. Dum är du. Usch, så du säger. Ja, du är 40 sekunder före mig här. Men hur ska man... Jag gillar inte Hakucho. Nu, var ska du? Den är alldeles för studsig. Studsar du? Åh, gud, vad koncentrerad jag är. Säg inte att det är flera varv på den här. Men hur ska vi... Det är det inte, okej. Ska man upp på berget, eller? Jag vet inte. Var det checkpoint då? Upp. Men det fan vet jag! Men nu spånade vi om. Aha. Never mind. Jag kom. Jag får inte upp sån fart. Hur fan kunde du glida på det där? Jag var inte ens i närheten att kunde glida så högt. Aj! Oh. Nej, för att jag är kung. Kung är jag. Dum är du. Ja. Oh, jag körde rätt upp i huvudet. Ja. Oh! Nej, men gud! Nej, i vatten. Vad är det? Min potta. Din potta! Men hur ska man komma över här då? Jag vet inte vi. Oj. Nice. Oj, nu sitter jag i sten. Ja. Stenis! Wow! Snyggt så fan. Ja, jag ska bara åka tillbaka och hämta checkpointen. Jaha, du menar så. Ja, jag flög. Det är som sagt Hakucho, man studsar. Mannen! På fan allt. Men det var inte så långt där, va? Eller? Nej. Oj, jaha. Jävlar. Okej. Okay. Man ska köra upp alltså. Ja, eller glida, tror jag faktiskt. Ja, men jag tänkte det. Jag respawnade och försökte, men
ja, det går inte att köra så fort där. Alltså, jag vet inte vart, hur man ska komma upp här. Vi ska väl upp uppe på Kiljad. Ja, men hur, ja. Men gasa då, motorcykel. Hallå? Hallå så? Sölkorv. Ja. Problemet här är att om du failar här nu. Om man ramlar av, ja. Ja. Exakt. Då är det inte så kul längre. Nej, då är det okul. Då kan man lika gärna försöka ett par gånger med att glida istället. Ja. Det är lite nervöst. Jag vet inte, jag kommer ju ingenstans här. Jag har ju så jävla lite tryck i den här motorcykeln. Ja, det är inte så supertryck i den här heller. I de här uppförsbackarna. Nej. Nej, det är det inte. Hittar du en väg där att åka på? Ja. Nice. Nice. GG. Är det ju målet, by the way? Ja, jag ser det. Och tänk om jag hade lutat lite mer bak där. Då hade jag fan skrattat. Men du skrattar alltid när jag får ont. Ja, det är sant. Mm. Det var allt för idag. Vi hörs nästa gång. Ja, det gör vi. Hej då! Hej då! Otippat, va?